God morgon. Vlogg nummer 4. Vi är nu hemma hos mig i mitt hem. Jag ska filma lite vlogg idag. Och idag ska vi till Universal. Vi ska göra 2 stycken intervjuer tror jag det är. Och så tror jag att det är lite möten och sådär. Kanske inte låter så jävla kul. Men det är inte bara glamour hela dagarna. Man kan liksom inte bara sitta hela dagarna och bada jacuzzi eller något sånt där. Det är jobb också. Nej, men en så tors morgonrutin. Nej, men alltså, först så rakar jag mig för att det är jävligt pin och dåligt skägg. Om man inte har mörkt som Krille. Man kan inte komma och se ut som Tarzan. Nej, men alltså, sen går jag in i duschen för att ja, det är ju A&O luktar gott när man ska vara på Universal. Så. Nej, men alltså, sen är det ju dagens viktigaste mål, nämligen frukost. Och nu gjorde jag lite bättre frukost än vad jag brukar för att jag ville visa för er vloggen att jag var bra. Nej, men dessu. Tack. Nej, men dessu. Ja. Nu är det bara att hugga in. Surfade lite på internet samtidigt som jag käkade. Gled jag in på den här. Det vet du shop. Här har ni ju allting. T-shirts. Hoodies. Allt man vill ha, vet du. Hur bra som helst. Ja. En trevlig morgon. Jag tror att det är det här de brukar kalla för goals. Nu är jag på väg till Universal. Jag är ute och går omkring lite här. Ute i det fria och andas in naturens aromer. Det är vackert och jag tror faktiskt att det är här jag trivs bäst. Just det, väldigt bra tips jag fick i en av kommentarerna på en av de förra vloggarna. Säg tiden, vad klockan är när man börjar filma hela tiden. Och nu är klockan 13.25. Vi skulle ses där vid 2. Johan och Krille kommer vara nyvakna. Yes. 13.25 alltså. Som ni ser är det ett fantastiskt väder idag. Och jag kollade faktiskt precis på termometern och det är alltså 26 grader varmt. Det är helt otroligt, 26 grader i februari. Det är ju... måste vara någon slags rekord. Universal Music. Varsågod. Varsågod. Tjena. Tjena Tor. Läget. Tjena Jok. Hej. God morgon. Då är det fredag 4 med här. Oh, sista bossen. Oj. Stannade det bra? Bra, tjena. Tjena, är det bra? Filma vloggar idag så du får vara med lite. Tjena. Tjena. Per Sundin. Ja, exakt. Sista bossen av Universum. Filma. Den rullar hela tiden nu. Ja, den rullar. Det här är hemligt. Tor, stäng av. Stäng av. Stäng av. Nu tar jag en Loka. Jag är nyvaken så jag ska bara jättesnabbt kolla till ansiktet. Om man inte har en måste vara tydligt i vården. Sport än musik. Mer basket än musik. Ja. Inte sport överlag kanske alltid. Men hur kommer det sig att ni halkade in på det här spåret som ni är på nu då? Första intervjun klar. Är det en till snart? Och innan man med en liten kaffepaus. Jag tycker att det var originellt lite. I love you. När ska vi få vår första sån här? Ja. Ska den börja, tror jag. Nej, ah, dra ner spak på... Oh, barista tog. Nej. Fan. Det där var fel. Jag gör fel. Tack till hjälp. Kan ni ju se på väggen. Jag har ju sett upp bilder på Paul McCartney. Tor. Det här är Universal Music. Det är ingen lekplats. Till dina tittare vill jag bara säga en sak. Ett äpple om dagen håller doktorn borta från magen. Ja, du, de har fått det. De
har fått rätt bra frukosttips redan. Hundar dödas för Eurovision. Vad är det här för skoja? Ja, precis. Du har gärna koll på det där. Jag åker inte ner till knäppen där. Johan! Skrå! Skrå! Det är suddigt. Nu är det något på linsen. Den är ju helt i fokus. Det är din kaffe som är på topplistan. Ja. Oj. Champagne naturligtvis. Ah, Johannes. Johannes har ni träffat förut. Det här är en av de absolut största bossarna. Kolla, där sitter ju Penny Schulman-skivan fint också. Penny Schulman. Vi väntar på den andra intervjun här. Carola har du där på väggen också. Filmar den där, Brain of the Year. Brain of... Ja, där. Jag tycker det är roligt. Vi bara väntar på... Brain of the Year. Shit, vilken bra titel. Det är det bästa priset man kan få i hela världen. Ja. Nu är det dags för den andra intervjun och den är tydligen på engelska. Fick ju reda på nu. Det här förändrar ju allting. Johannes, ta det bra. Otroligt. Och jag skulle uppskatta om du inte filmar när vi pratar engelska. Shut off the camera, we talk in English now. You can keep it on, it's alright. Here, let's get you known to the world and have more fans outside but of Sweden. Melody Festivalen is like a pretty serious competition, right? This is ja, jag får be som hemskt mycket om ursäkt för att nu lyckades kameran dö igen när jag var där och filmade på Universal och jag har nu lärt mig att man ska ha med sig laddaren hela tiden. Det är en process där. Även om ni ser det, jag sitter här med datorn och läser massa kommentarer och det är väldigt många som vill ha en så kallad Q&A. Det är alltså, det står för continue asking, så alltså ställa frågor. Så jag tänker att vi kan göra så här att skriv alla frågor ni har om ni undrar någonting. Det behöver inte bara vara om mig, det kan vara om resten av grabbarna också. Så samlar jag gänget och så sitter vi och svarar på dem nästa gång. Tack så mycket. Och tack för idag. Och kom ihåg det jag sa nu. Fråga om ni undrar någonting. För att det är, som jag har förstått det, många som undrar saker. Bra. Tja.